Krusenstjärnska gården, 14 december 1878. Det är för väl att vi har julen som lyser upp våra hem när det är så mörkt och kallt ute. Så här års får jag tid till eftertanke. Och då känner jag mig lyckligt lottad över att ha en så fin gård. Jag har ju inga problem att ta hand om mig. Vänner har jag. Drängen och de två pigorna finns här. Och odla, det kan jag. Det har jag efter mor min. Här på Krusenstjärnska gården trivs vi som allra bäst när släkt och vänner samlas. Julen räknas till en av våra favorithögtider med dess vackra melodier och ljusen som tindrar i kapp med barnens ögon. Vi brukar ha mindre bjudningar som infaller någon gång mellan jul och nyår. Det är aldrig några bestämda dagar. Det blir när det passar sig bäst. En annan tradition som alla här följer är att vi på nyårsdagens morgon biter i ett äpple. Detta för att hälsan och ungdomen ska bibehållas. Så firar vi vår bröllopsdag. Ja, jag gifte mig ju med Filip von Krusenstjärna. Det fick helt enkelt bli så. Han är snäll. Den är fin den här tiden då vi förbereder allt inför stundande helger. På julafton tänder vi den stora granen och dekorerar med ljus överallt. Förr, när vi var yngre, kunde det gå riktigt vilt till när vi dansade långdans genom rummen. Nu håller vi oss mest till att spela kort. Lina Nydell har tagit hit sin lilla syster Hulda. Och det är en fröjd att ha henne här. Barns förväntan och glädje känns överallt, i varje vrå. Särskilt när det är jul. Jag fick ju inte själv några barn. Men sen Hulda kom till gården, detta glada, lekfulla, hjälpsamma barn, känns det som om jag har fått ett. Hon hör hemma här hos oss. Jag tycker så mycket om min gård och alla jag har omkring mig. Min julönskan är att jag får fortsätta och ha det så här bra. Hermina.